börjar den änden då med 10 miljoners sträcket, vad säger du? Ja, det är bra. Det får man ju säga. Ja, visst, jo, nej, men det har rullat på fantastiskt bra här på Solvalla, absolut, det har det gjort. Man kan säga att det rullade på ganska bra över upploppet här också. Det löste sig, som man brukar säga. Ja, vi hade ju tur med ett par konkurrenter som galopperade. Men hästen behöver inte be om ursäkt till det. Han var ju jättefin och kändes ju bra hela vägen. Så att det var väl mycket fråga om någon lucka skulle komma. Och nu hade vi tur att det var två konkurrenter som galopperade. Så att vi fick chansen. Fick du något medskick av tränaren när du körde ut till loppet? Nej, bara att hästen var i bra form då och har gjort bra lopp egentligen varje gång. Och det har ju varit en bra häst hela karriären och nu, det är sällan han har fått sådana här lopp kanske, så att han tog emot för det. Han tackar och tog emot och vi säger grattis, Örjan. Tack, tack. Och så hör vi också med hästens tränare, ägare och uppfödare Gustav Larsen som är på plats och såklart kramar om Örjan Kihlström efter den här segern i Hjördis lopp som betalar 100 000 kronor. Grattis, Gustav. Tusen tack. Det var stort. Ja, hur känns det här? Oh, fantastisk. 11 timmars köring, vet du, så upplever du detta här. Första gång på Solvalla och seger. När förstod du att ni hade segerchans? Nej, visst han bara hade fått öppning så trodde han kunde vinna. Och han är ju flink att finna det i öppningen. Hur har resan varit med Grislefaxen GL som du har fått upp och äger och tränar? Ja, det är ju den första hingsten i det GL-upprättet. Jag är ju upprättare av alla GL-hästar. Och detta var den första hingsten som jag bestämde skulle ha själv, för den heter Järvsefax. Så det var ju många som ville ha den, men så har han stått hos Mjöllerud, han har varit god där, och så har han haft lite problem med benen. Och så tog han hjem i november i fjor. Och så, nå trener vi han i sandbanen, sammen med Stine Birkeland som har tangentrygg. Så nå ser det bra ut. Kan man tänka att det var ett bra beslut att behålla honom själv? Ja, det har i grunden varit det hela tiden. Alltså. Det är en fantastisk hingst att hålla på med. Så nu hoppas jag kanske att vi startar igen på Sörland nästa lördag. Men det blir lite enklare att köra hem 11 timmar. Ja, ja. Jag kör till Jörn Gunnar Nilsen, upprättaren för Tangenhästen, där övernatten. Vi är god kompis. Får ni fira lite där? Ja, lite grann. Stort grattis. Ja, tusen tack. Grislefaxen GL vinner tillsammans med Örjan Kihlström. Gustav Larsen är det som tränar. Och prisutdelning.